Jag ska berätta lite om ett litet projekt jag har jobbat med där jag har tittat på förolämpningar då i pjäser, dramer från tre olika sekler. Det är från 17, 18 och 1900-talet som jag har tittat på. Och jag har kallat den här presentationen för från kofä till kapitalisthynda. För att kofä är en förolämpning som man kan hitta i den allra äldsta perioden i början av 1700-talet. Medan kapitalisthynda kanske inte helt oväntat förekommer i ett drama från 1970. Borgaren och Marx av Lars Forssell. Jag tänkte berätta lite om vad jag har hittat i det här materialet då. Det vi kan fundera på det är om förolämpningar har antagligen funnits i alla tider. Om vi går till de äldsta texter vi har med latinska bokstäver, alltså efter runperioden på svenska, då hittar vi äldre västgötalagen från 1200-talet. Exempel som i svensk liksom, tolkning, nutida tolkning ser ut så här. Kallar någon en annan för hundvalp? Vem är det? Säger han. Du, sa den andra. Jag kungör för vittnen att du kallade mig med okvädingsord. Och okvädingsord är alltså en typ av förolämpning. Så hundvalp, det var en förolämpning. Och det står också beskrivet hur mycket man då får böta om man har kallat någon annan för hundvalp. Det finns också några förolämpningar som är typiska för kvinnor. Kallar någon en kvinna för hortuta så är det också okvädingsord. Och då får man också böta om man gör det här. Vi kanske tänker att förolämpningar skulle ha förändrats väldigt mycket. Men om vi tittar idag så är det inte helt okänt att man skulle kunna säga snorvalp. Inte jätteolikt hundvalp. Och hora är ju faktiskt en förolämpning som tyvärr förekommer ganska ofta än idag. Så det är ju inte särskilt olika från hortuta. Men det jag har tittat på, det är inte de här allra äldsta texterna, utan jag har tittat på ett material som består av 18 olika pjäser. Och det här har jag fått tillgång till via Uppsala universitet. De har varit vänliga nog att ge mig tillgång till det här för forskningsändamål. Och de har ett större material som består av 45 pjäser totalt. Men jag har valt ut ett lite mindre material, tre pjäser från var och en av de olika perioder som Uppsala har delat upp det här materialet i. Och det beror på att det är ju så att man vet ju inte innan vad som ska vara en förolämpning. Så jag var ju tvungen att läsa igenom pjäserna och det tar ju ganska lång tid. Så därför har jag inte kunnat än så länge i alla fall gå igenom alla 45 pjäser utan jag har gjort ett urval. Och det är de pjäser som ni ser här. Det uppgår till ungefär 302 000 ord. Det jag var intresserad av att titta på bland annat när jag undersökte det här materialet, det var då förstås, vilka förolämpningar som används i de här pjäserna. Vad finns det? Finns det några särskilda teman som återkommer i förolämpningssfären? Sen vill jag också titta på vem som använder förolämpningar och vem förolämpningar riktas till. Och då tänkte jag på faktorer som kön, klass och ålder för att se om det går att se någonting där. Och slutligen så var jag också intresserad av då i vilka situationer förolämpningarna förekommer och vilken funktion sådana här förolämpningar fyller i pjäserna. Vad används förolämpningarna till egentligen? Det som snart visade sig ganska svårt det var att jag var tvungen att definiera vad som skulle räknas in. Vad är en förolämpning egentligen? Och det kan tyckas ganska självklart men när man börjar läsa igenom ett material så inser man att det är en ganska flytande skala och att det är inte helt självklart exakt vad man ska räkna in som en förolämpning. Så vi kan titta på, framförallt så är det ju väldigt situationsbundet från situationen vad som kan räknas som en förolämpning eller inte. Man kan fundera på exempel som han är dum, är det en förolämpning eller är det något som mera beskriver en persons liksom, yttre eller i det här fallet inre egenskaper. Om man säger han är en dumbom, kanske lite mer åt förolämpningshållet, jag vet inte riktigt, men det är någon sorts flytande skala upplever jag det som. Om man säger du din dumbom, där har väl i alla fall definitivt att göra med en förolämpning av något slag. Men sen är det ju så att dumbom, det är liksom ganska självklart negativt laddat. Men om man säger så här då, du din lundabo, upplever vi det som en förolämpning eller inte? Lundabo är ju inte negativt laddat i sig, men när man använder den här formen, du din, då tror jag att de flesta i den kontext som det används skulle uppleva det som en förolämpning. Så det är inte helt lätt att definiera vad som ska räknas in när man går igenom ett material så här. Och jag arbetade ut fyra kriterier som jag försökte följa då för att avgöra vad som skulle räknas som en förolämpning. För det första så vill jag bara ha med substantiv, alltså inte adjektiv som galen eller odräglig. För det andra så räknade jag bort alla liknelser som att du är dum som en gås till exempel.
För det tredje så var jag intresserad av tilltal. Jag ville ha med just de här du din dumbom-exemplen där man liksom står och pratar med varandra på något sätt. Därför tog jag inte med beskrivande ord som att när man pratar om någon som inte är närvarande i situationen. Och för det fjärde så var det ju då ord som skulle vara negativt laddade på något sätt. Antingen i sin ursprungsbetydelse eller i den situation där de förekom. Och det är lätt att tänka kanske att man bara skulle ha med ord som är negativt laddade i ursprungsbetydelsen. Men då tror jag att man missar ganska många förelämpningar som handlar om att ord får en negativ laddning i en viss situation. Och jag tänkte att vi skulle titta lite på ett sådant exempel. Det är just Lars Forssells Borgen och Marx från 1970. Det ser ut så här. Utomparlamentariken, yogaapa, teaterguru. Jag ska rycka av dig i lösskägget, säger han till en annan person där. Nämligen Mahahash, som griper en golvlampa och säger frid, frid, frid. Utomparlamentariken, nattskjortsbudda. Mahahash, pyjamas Mao. Det blir ett stort bråk här. Utomparlamentariken, lösskäggstjuv. Och så svarar Mahahash, Harpo Marx. Ni ser att jag har markerat här, fetmarkerat de ord som jag har då definierat som förolämpningar. Och här finns det en del exempel som jag tror att även utan kontexten skulle upplevas som negativt laddade. Att säga att någon är en yogaapa, det är svårt att tänka sig en situation där det skulle vara någonting positivt. Men teaterguru till exempel, skulle man kunna tänka sig att man pratar om någon som att hon är en riktig teaterguru, hon vet allt om de senaste pjäserna på Dramaten till exempel. Att det snarare skulle vara positivt laddat. Och Harpo Marx, det är alltså namnet på en av bröderna Marx. Och det är ju inte negativt laddat i sig själv egentligen, utan den negativa laddningen det får här, det är för att det antagligen insinuerar att den andra inte är en riktig marxist eller någonting sånt. Så därför så har jag valt att också ta med de här typen av ord som får en negativ laddning i en viss situation. När jag har gått igenom det här materialet, då har jag gjort det för hand, och det betyder att jag kommer att ha missat en del förolämpningar när jag läste igenom. Jag har gjort det ganska snabbt. Men det jag har hittat, som är de flesta som jag har fått med där, det är 177 förolämpningar. Och då är det två pjäser av dem jag har tittat på som inte innehöll några förolämpningar alls. Medan de övriga har ganska varierande antal förolämpningar. Från en enda förolämpning i en pjäs till hela 37 stycken. Och vi ser om vi tittar på hur många förolämpningar som finns under olika perioder här i de pjäser jag har tittat på. Så är det ganska varierande. I de äldsta pjäserna från 1700-talet, där början på 1700-talet, så förekommer det väldigt mycket bråk och förolämpningar. Också i de yngre materialen från 1900-talet är det ganska frekvent. Men däremellan så har det inte varit lika mycket förolämpningar i det här materialet som jag har tittat på. Om man då tittar på vilka teman som förekommer bland de här förolämpningarna, då har jag försökt att sortera in dem i olika grupper, de förolämpningar jag har hittat. Och det är kanske inte helt lätt, och det finns också en slags flytande skala. Men jag har använt mig av Svenska Akademiens ordbok och hur de definierar olika begrepp av de som jag inte själv då känner till. Då ska jag säga att ett vanligt tema är att man liknar den man talar med vid ett djur. Teaterapa till exempel, eller din krokodil. Vi såg kofe och kapitalisthynda, det är också sådana exempel där man liknar den tilltalade vid ett djur på något sätt. Och att det därigenom blir en negativ laddning. Ett annat vanligt tema, särskilt i de äldre pjäserna, det är att man anklagar den andra för att vara en skurk på något sätt. En skurk eller en bover eller en tjuvunge eller sådana ord. Det finns också ganska många ord som handlar om att den andra är en lymmel. En slyngel eller en bondlymmel eller någonting åt det hållet. Det är kanske en glidande skala mellan skurkaktigheten och lymmelaktigheten. Men jag tänker mig att lymmelaktigheten är lite mer pojksträck och skurkaktigheten är att man verkligen har gjort, man är en förbrytare på något sätt. Sen finns det en del förolämpningar som bara förekommer om kvinnor i det här materialet. Det är framförallt fjolla, kärring och slinka som är ganska frekventa. Och så har vi en grupp som jag tror är ganska vanlig bland förolämpningar än idag. Det är att man skyller den andra då för att ha bristande intelligens på något sätt. Galenpanna, vettvilling. Idag skulle vi kanske säga pucko, aphjärna, dumskalle. Den typen av ord som insinuerar att den andra inte är så smart. Så finns det en grupp som har ganska neutrala huvudord, men där det finns ett adjektiv som gör att det blir negativt laddat. Som jävla unge, elaka flicka, otäcka människa, dumma pojke. Någonting sånt. Pojke, flicka, unge, människa. Den typen av mer neutrala ord som då ändå blir förolämpande i situationen genom de här olika förleden. En inte särskilt vanlig grupp är att man liknar den tilltalade vid djävulen.
det är satefan eller djävul som förekommer där. Och som ni ser så är det bara 6 exempel jag har hittat bland de här 177. Sen finns det en stor grupp med övriga förolämpningar som jag har haft svårt att kategorisera på i någon av de här grupperna. Fnissboll till exempel, vet jag inte riktigt i vilken grupp man skulle kunna placera in det. Din gamla Wallenbergsservett som är min personliga favorit. Det är också från det här dramat från 1970. Svårt att se att den kanske passar in exakt i någon av de andra grupperna. Så det finns en grupp med väldigt olika förolämpningar här också. Och det är ju faktiskt den största gruppen. Sen var jag intresserad av att titta på vem som förolämpar vem i det här materialet. Och då började jag med att titta på könsaspekten och se om det gick att se någonting tydligt där. Och då var det ganska tydligt att de flesta förolämpningar då yttras av en man. Det är betydligt färre som en kvinna säger. De flesta är också riktade mot en man, medan betydligt färre är riktade mot en kvinna. Sen finns det också några här som är riktade av flera till flera eller av en person till flera. Och det är därför det inte blir exakt 177 av varje, om ni funderar över det. Så det vanligaste är faktiskt att en man förolämpar en annan man. Ganska vanligt är också att en kvinna förolämpar en man. Men att en kvinna förolämpar en annan kvinna och att en man förolämpar en annan en kvinna är inte alls lika vanligt. Och så finns det lite övriga exempel också. Till exempel en man som förolämpar månen vid ett tillfälle. Och det här är egentligen inte särskilt förvånande, för att i dramamaterialet så tror jag också att de flesta repliker utsägs av män. Att män har fått ta större plats. Och det vet jag gäller för det äldsta materialet, för det har undersökts på den här punkten. Att män har en större del av talutrymmet i dramerna. Däremot så vet jag inte exakt hur det ligger till för de yngre dramerna, men jag misstänker att samma sak gäller där. Och om män har fått ta mera plats så är det också ganska givet att det är män som kommer att yttra flera förolämpningar. Om vi går vidare och tittar på klassaspekten så var jag intresserad av att se hur de här förolämpningarna riktar sig åt olika håll. Då var det tydligt att nästan alla förekom inom samma samhällsklass. Alltså att en person förolämpar någon som är på samma nivå som den själv. Betydligt färre, men ändå förekommande, är att talaren då tillhör en högre samhällsklass och förolämpar ett tjänstefolk till exempel, eller en hushållerska eller någonting sånt. Riktigt ovanligt det var att den som förolämpar tillhör en lägre samhällsklass än den pratar med. Att den alltså förolämpar uppåt mot någon som står över i rang. Och de här exemplen hittade jag nästan uteslutande från 1900-talet. Där man kanske ser att klasskillnaden luckras upp på något sätt, eller diskuteras i alla fall. Och sen finns några oklara exempel. Det som finns i tidigare material, det är att det händer att den som förolämpar tyst när den tillhör en lägre samhällsklass. Och de har jag inte tagit med i den här genomgången, för att jag tittade just på tilltal där de kunde prata med varandra. Men jag tänkte ändå att jag skulle visa ett exempel. Där Sara, som är en piga, pratar med den som kallas Junkern, som är en adelsman. Då säger hon, det är tydligt markerat där, för sig själv. Åh, din otäcka. Så hon utsäger en förolämpning. Åh, din otäcka. Men hon säger det för sig själv. Junkern kan alltså inte höra vad det är hon säger. Så där riktar hon sig uppåt, men hon gör det tydligt förtäckt så att han inte ska kunna höra det. Och så fortsätter hon prata till honom då. Men ni sa, Junker, att ni vill vara kort i ett ärende. Jag har ännu inte hört ett ord därav. Och det här är ett drama från 1737 naturligtvis. Så det förekommer en del i äldre material också att man riktar sig mot någon över i samhällsklass. Men då är det alltid tyst eller för sig själv eller sakta. Det är markerat i repliken att det här sägs inte på ett sätt så att den andra personen kan höra vad som sägs ut. Om vi går vidare och tittar på ålder så var det tydligt att de flesta förolämpningar också rör sig inom samma generation. Och ganska vanligt är det också att talaren tillhör en äldre generation. Det kan vara till exempel en far som förolämpar en son. Däremot är det mycket ovanligare att talaren tillhör en yngre generation och förolämpar någon som är äldre. Och det kanske också hänger ihop med att man inte riktigt förolämpar uppåt på det sättet. Av de här exemplen så tror jag att det var 6 av de här 9 som förekom under 1900-talet. Så det var ganska få i det äldre materialet också där det hände att man förolämpade en äldre person. Och sen finns det en del oklara exempel eller där det förekommer flera åldrar i materialet.
intressant att titta på är ju också i vilka situationer förolämpningen förekommer och vilken funktion sådana här förolämpningar fyller. Och då kan vi se att oftast inte helt oväntat förekommer förolämpningar vid bråk. Och det såg vi ett tydligt exempel på här i början mellan Mahahash och utomparlamentarikern. De börjar nästan slåss och angriper en golvlampa och försöker försvara sig och sådär. Andra kanske inte så oväntade situationer är att någon blir arg eller missnöjd med någon annan utan att det är ett regelrätt bråk, utan det är mer liksom enkelsidigt. Någon blir upprörd, frustrerad, bitter för att sätta någon på plats till exempel, för att skrämmas, för att hämnas. Det finns ganska många olika funktioner som förolämpningar kan fylla. Och jag tänkte att vi skulle titta på några exempel på bråk, eller ett exempel på bråk i en av de äldsta dramerna. Eller den allra äldsta faktiskt, Tartuffe från 1730. Där är det Orgon som pratar med sin son, Daemon. Och då säger Orgon så här. Din förtvivlade bover, dristar du dig väl till att med en sån lögnaktig beskyllning besmitta en så beskedlig mans heder? Så säger, din förtvivlade bover, säger han då till sin son Daemon. Och Daemon svarar, vad? Och så säger han lite andra saker som jag inte har med här. Och så fortsätter Orgon, håll din mun, din försmädare. Så här ser vi, det är ett regelrätt bråk mellan Daemon och pappan Orgon. Och de håller på att förelämpa varandra. Framförallt förelämpar Orgon Daemon. Om vi tittar på den nyaste dramat så tänkte jag ge ett exempel på när någon blir arg eller irriterad eller missnöjd med någon annan. Och då är det Stig och Ingrid som är ett äkta par som håller på att spela tennis. Det här är ur Jonas Gardells drama Människor i solen från 97 som alltså är det yngsta jag har med i min undersökning. Då ser det ut så här. Stig säger, men du kan väl åtminstone försöka ta bollen. Ingrid, förlåt, det var mitt fel, sa jag. Förlåt. Stig servar en sista gång och Ingrid missar. Nej, dra åt helvete. Han går, han tänker att han inte längre älskar henne. Och just som han försvinner hör man honom muttra. Jävla sugga. Och här är det tydligt, det är inte ett regelrätt bråk utan det är Stig som blir väldigt missnöjd och irriterad med Ingrid. Och kallar henne då för jävla sugga. De där sätten att förelämpa är kanske ganska väntade när det är bråk och när det är irritation på något sätt. Men det jag tyckte var väldigt spännande och intressant när jag tittade på det här materialet, det var att förelämpningar används för en hel del andra syften också som inte jag kanske hade väntat mig. Och det är till exempel för att skämta och retas, kanske inte så oväntat ändå. Men också att visa sig kärleksfull eller visa uppskattning på olika sätt kan förelämpningar användas i det här materialet. Och det tyckte jag var väldigt roligt att se. Jag tänkte ge några sådana exempel på först någon som skämtar, då är det Sofia som har haft en person i sin tjänst som hon inte har känt igen för den här personen har varit förklädd. Och det visar sig då att det är en person som är hennes barndomskamrat som hon inte har känt igen. Alltså. Och då säger hon så här, var i bölstugan har mina ögon varit som inte känt igen min gamla raskamrat. Jag kunde springa och kyssa dig, din galenpanna, för detta ditt uppdåg. Sen jag hör att du med allt i buret är vackert och beskedligt åt. Hon säger att hon ska springa och kyssa dig, din galenpanna. Så där ser vi att det är inte bråk, utan det är hon skämtar eller retas eller visar uppskattning. Eller visar kärlek gentemot den andra personen på något sätt. Ett annat exempel är när Thomas sitter och skriver på sin skrivmaskin. Och så kommer bror fram och läser vad det är han skriver. Och då ser det ut så här. Thomas tar av skrivmaskinshuven och säger att jag gillar inte när folk läser innan det är klart. Då svarar bror, din malliga jävel, det är helvetes bra, fortsätt. Det här är inte heller en sån typisk bråksituation utan han visar nästan uppskattning på något sätt med den här förolämpningen. Din malliga jävel, det är helvetes bra. När det gäller kärleksfullhet så tänkte jag också ge några exempel. Det första här är från 1798, där gamla Anders som varit skild från sin fru under en längre period återser henne och då säger han så här, det är ändå länge sedan, kom hit din stygga då, tack ska du ha för sist, och så står det att de omfamnar varandra och kysser varandra med komisk ömhet. Så här är en typisk kärlekssituation, de återfinner varandra igen och han kallar henne ändå för din stygga då. Ett liknande exempel är när Astrid och Bo håller på att kyssa varandra. Bo säger till Astrid att han inte längre älskar henne. Och då säger Astrid så här, halvhögt och smeksamt. Du är alltid ett ljushuvud du. Och Bo svarar, va? Vad menar du? Och då säger hon, jag menar att dina läppar förråda vad dina läppar förneka. Alltså,
det du säger stämmer inte. Du älskar mig visst fortfarande. Och det är tydligt då att hon säger det här smeksamt. Du är alltid ett ljushuvud, du. Det finns en kärleksfull laddning i den här förolämpningen, i den här situationen. Några slutsatser som man kan dra av den här undersökningen då, det är bland annat att det är vanligt att förolämpa en annan person genom att påtala att den är lik ett djur, eller lik en skurk, eller lik en lymmel, eller att den helt enkelt har en bristande intelligens på något sätt, och en del andra funktioner, eller sätt att förolämpa. Oftast yttras förolämpningen då av en man gentemot en annan man, och det vanligaste är att de har ungefär samma samhällsklass och att de har, tillhör samma generation. Och det som jag tyckte var mest spännande när jag tittade var då att det fanns en del oväntade användningar av förolämpningar. Där förolämpningar används för att skämta, för att retas, för att visa uppskattning eller visa kärlek på olika sätt. Tack så mycket!